Tjenare! Det är jag som är Fredrik Eriksson och du har nu sladdat in på min YouTube-kanal. Idag tänkte jag snacka om Mallorca. Jag tänkte snacka om träning på Mallorca. Jag tänkte snacka om rullskidor. Jag tänkte snacka om cykling. Jag tänkte snacka om sådana saker som jag håller på med på Mallorca. Jag tänkte avsluta med hur en fest också spårade ur här på Mallorca med mitt cykelgäng. Ja, helt sjukt. Men häng med, nu kör vi. Mallis. Ja, här sitter jag på Mallis. Jag har snart varit här i... jag vågar knappt berätta. Jag har faktiskt varit här nästan i 5 veckor. Köpt en lägenhet här i det här området här som heter Getas. Som ligger typ mellan... mellan Palma och Magaluf. Sydväst kallas det. Vi trivs sjukt bra. Vi har en liten lägenhet, 3 rum. Men framförallt så har jag lyckats få med alla mina leksaker hit. Så att... ja, förutom att jag går runt i flip-flop, har gått runt i flip-flop i 5 veckor, så har jag varannan dag cyklat med ett cykelgäng och varannan morgon har jag stuckit ut och åkt rullskidor. Det här med att åka rullskidor på Mallorca, det är lite speciellt faktiskt. Det är inte som att åka rullskidor hemma i Sverige direkt. Förutom att det, man måste åka på morgonen och för att det är svinvarmt Sverige, så att det är så, det finns så mycket backar, så mycket härliga stigningar liksom, som man kan åka i på ett helt annat sätt än vad man kan hemma liksom. Och det finns ju en en önskan och en tydlig vilja här på Mallorca av liksom ja, staten och kommuner, om man ska kalla, att få hit människor som håller på med sport och utveckla idrott och sådär. Och det märker man på både på kulturen men också på vägarna och så vidare. De är väldigt väl underhållna och skötta. Jag vet till och med att de har berättat att det finns en person som är anställd av Mallorcas ja, kommun eller landsting eller vad det kan vara, som har som uppgift att bara cykla. Så han cyklar runt och testar olika vägar, det är ganska kul. Men rullskidåkning på Mallorca, det är ju egentligen, när det bara härifrån där jag är, så sticker jag rakt upp i bergen. Och det är en, jag kan ha en stigning på 600-700 meter. Det är väl 13 sådana här U-svängar upp. Och sen så kommer jag upp dit upp, och då är egentligen bara ett enda problem. Det är hur man ska ta sig ner liksom. Det går ju brant nerför, så man måste ju liksom ta med sig ryggsäck och sen löparskor i den. Och sen får man helt enkelt fint och försiktigt ta och småjogga ner med skidorna i ryggen och stavarna i handen. Men jag tycker att det är värt det. Det är ju varierat, man kan både diagonal och staka. Det är ganska långa runder. Du har en 10-15 minuter upp på toppen. Och sen så har du en sväng ner då. Så att det brukar bli, ja, ungefär varannan dag kör jag rullskidor. Jäkligt kul faktiskt. Så att jag tror att det kommer bli fler och fler människor som kommer dra till Mallorca och åka rullskidor. Än så länge har jag bara träffat en norrman faktiskt som var uppe och körde rullskidor. Men han hade lite lyx, för han hade sin flickvän som stod uppe i en bil uppe på toppen och körde han ner. Det ger inte min fru. Så att rullskidor på Mallorca, det är verkligen någonting jag kan rekommendera. Men i övrigt så är det så att det mesta som händer här på Mallorca i sportväg är ju faktiskt cykling. Det är så sjukt mycket människor som cyklar. De jag cyklar med, det är ett par norrmän, det är några engelsmän och så ett gäng svenska faktiskt. Så vi brukar cykla varannan morgon. Varannan morgon drar vi iväg 7.30, och sen så är det en runda, oftast samma runda som vi åker rullskidor faktiskt, eller en lite längre väg. Och så brukar vi komma till en by som heter Calvia. Vi stannar och dricker en kaffe, snackar lite skit. Så att det är riktigt, riktigt trevligt. På den här vägen som jag borde åka rullskidor och som jag cykla på, så är det i princip noll bilar. Det är helt magiskt. Det är så bra. Vägen är smal, men det är perfekt asfalt. När man cyklar så märker man ju hur asfalten är, men när man åker rullskidor så blir man ju så här jättenoggrann på hur bra kvaliteten på asfalten. Den här sträckan som jag har här upp, den är nyasfalterad för 2 eller 3 år sedan, och det är perfekt. Kan inte bli bättre. Cyklingen här är ju, ja, den är väl erkänd som en av världens bästa cykelorter liksom. Och här är ju verkligen fokus på cykling.
Det som är lite speciellt när man cyklar här också, det är att du kan egentligen cykla vart som helst på den här ön och komma till små kaféer och små, precis som den är på stranden, att det ligger liksom en beach bar här på stränderna, så ligger det en så här cykelbar uppe i bergen där de serverar dricka, kaffe och lite sånt här. Så, och de finns jätte på massor med ställen, och det är också ganska speciellt. Så man kan cykla 2 timmar och så kommer man till en ställe och så cyklar man hem därifrån. Sen finns det ju liksom allt ifrån Sakalobra, den fantastiska cyklingen, till hela det flacka partiet på södra Mallorca. Mallorca är liksom uppdelat på 2 delar med Palma här nere, och så liksom har du bergskedjan på ena sidan och så har du plattlandet och så ligger Alcudia på andra änden. Så det finns ju en tävling som heter Mallorca runt, eller den heter Mallorca 312 nu, men mycket, mycket cykling, mycket trevligt att cykla, och bilister och turister sköter sig väldigt bra, förvånansvärt bra alltså, med att vara rädda om cyklister. Och sen finns det ju 1 miljard cykelbutiker, och hyra cykel här är inga problem. Nu har jag med mina egna grejer såklart, men nej, att åka till Mallorca på cykelsemester på höst eller vår, det är faktiskt riktigt, riktigt bra. Så att det kan jag rekommendera. Men Mallorca är inte bara liksom ett cykel- eller rullskidställe. Det är framförallt så åker folk hit för att, ja, för att bada. Och jag gillar kanske inte att ligga på stranden och bada så jättemycket, utan jag tycker att det är, när man är där så kan man ju lika gärna simma. Här är det sjukt fin simning. Ja, det är så jäkla fränt att simma, och man får väl vara lite rädd om sig, och jag brukar hålla mig rätt mycket in till stränderna i och med att det är ganska mycket båtar som är ute och kör. Men hela den här open water swimming grejen här och swimrun är ju, det är så bra. Det är ju väldigt lätt också att hitta bra stigar att springa på sen, i och med att det är många som åker mountainbike och de sköter mountainbike-stigarna väldigt bra. Så kan man bara helt enkelt i bergen nästan alltid ta en mountainbike-väg upp och ner. Kombinera det med lite simning, då har du ju swimrun som är liksom världsklass. Så att jag har faktiskt satt igång och börjat titta lite grann på kanske göra en Palma swimrun. Vi får se om jag får till det, men jag har en bana som är, den kan bli riktigt, riktigt bra. Så den kan jag rekommendera. I övrigt så är ju Mallorca, det är varje morgon, sol, 30 grader, du behöver aldrig fundera överhuvudtaget. Det är liksom livet i flip-flop. Så att, men nu tänkte jag avsluta med att berätta lite grann om hur det gick när vi var ute och gjorde baksmällan. A4 blir det väl här på Mallorca, herregud. Men ja, det kommer nu. Ja, det var väl typ förra veckan. Jag och cykelgänget hade väl liksom cyklat några veckor. Jag känner dem sen tidigare, så vi bestämde att nu innan 2 killar skulle flyga hem här, så sa vi nu drar vi ut och drar ett par bira. Alla var väl ganska övertända, så liksom på morgonen eller på eftermiddagen där efter lunch, jag, Elisabeth och barn hade varit på hotell Bendy natt, käkat fantastisk lunch. Så kommer de åkande med sin ena kille, har en stor fin ribbåt liksom, så så vet jag, slänger över min packning, dyker i, hoppar upp på båten, kommer upp, grabbarna liksom fram en bira direkt och vinkar till familjen, och sen bara okej, första frågan är, vart vill vi dra? Alla bara, vi drar väl till Nikki Beach. Och det var då jag tänkte, det här kommer fan spåra ur liksom. Mycket riktigt, in på Nikki Beach liksom med båten, bara går upp där, får ett perfekt bord, och sen är det bara total, bara tjong tjing tjing, hej och hå, man svimmar liksom. Vi stänger Nikki Beach, drar därifrån, är ju ganska sådär god och glad kexchoklad. Någon av de här killarna som var med är ju så här gammal kustjägare och så här, så att då fick vi för sig som att han drog på båten upp i 30 knop, och då så bara bestämde oss att nu ska vi göra sån här kustjägarhopp liksom i fart. Så i 30 knop, bara i vattnet, ena killen bröt ett revben, en annan fick lavemang. Det var ju bara helt sjukt. Vidare till Roxy Bar. Så lyckas vi också stänga den baren faktiskt. Och båten fastnar i tamparna på stranden. Så ena killen
hoppar i båten, springer in på restaurangen, snor kockens kniv och hoppar i och simmar ut och skäller loss oss. Ja, du vet. Och då är det bara total cirkus. Jag vet inte ens hur många människor som är på våran båt. Vi, till slut så i alla fall, efter mycket om och men, så tar vi oss in till hamnen Kalanova här. Då är ena killen liksom, en kille trillar i precis utanför restaurangen, utanför. Bara plupp. Och då kommer ju hamnkaptenen och blir vansinnig. Och de börjar bråka utanför restaurangen, du vet. Alltså såhär 45 bast. Och det slutar med att det kommer 4 stycken sån här poliser som står där. Och så då ena killen ska försöka snacka med de här poliserna. Och den andra killen står bredvid som är ganska rund och god och glad. Och till slut så får vi liksom tillbaks honom till båten. Och han står och försöker liksom intyga att det här var ju ren otur. Det var inte meningen att bara bråka och hej och. Så han bara, men till slut så släpper vakten iväg honom. Och då ska han liksom bara gå på våran båt. Och då trillar han igen. Så liksom, ja, en kille sitter där och det är total kaos liksom. Så att, men det var en bra mogen avslutning på cyklingen på Mallorca. Så att det blir en pris nästa år. Det pratas redan om att vi kanske ska åka till Ibiza. Då kommer det bli ännu värre. Så det blir väl baksmällan 5. Så att, hörrni, ja. Häng gärna med på min kanal, det kommer nya filmer varje vecka och snart är man väl tillbaka hemma i Sverige och blek som en liten fis igen. Men det blir också bra. Hörrni, vi hörs, ha det gott, hej!